committed suicide, disappearance, mad. Jag har ångrat mig. Fan alltså, jag vill inte, på riktigt. Kommer jag verkligen inte klara det här alltså? Här kommer det komma något, det var rätt sådär. Jag blundar, jag kan inte kolla alltså, jag kan inte. Nej, kolla inte då. Nu vänder jag också. Nej, det kan inte. Alltså, fan! Nu vänder jag också. Okej, nu skiter jag. Nu skiter jag ut. Ja. Vänd tillbaka med mig. Men jag vågar inte titta. Jag vågar inte. Nej, fuck! Can you please stop it? Jag vet allt bara högtalare om ekonomiskt. Ja, men det spelar ingen roll. Ja, jag vet det, älskling. Men jag gör allt vad jag kan för att stötta dig. Jag lovar. Jag vill bara komma ut härifrån. Tror du på mig? Mm. Bra. Jag kommer inte göra någonting. Nej, du får inte. Nej, jag lovar, lita på mig. Jag vet att jag har svikit dig massa gånger, men jag kommer inte denna. Jag trycker till den här dörren så att det inte kan vara någonting bakom. Så, kommer du ut med mig här? Ja. Det känns som att... Ja, nu är det lite hängd där. Ja. Jag håller bara nära. Håller. Kram om mig. Det var lite läskigt. Hallå? Försäkta. Nu springer vi ut. Jävlar. Ja, det var läskigt. Vart är du? Vi är vid slutet. Stopp. Nu är vi ute. Rakt fram så är vi ute.